packa upp ett trådlöst mikrofonsystem. Med mottagare som ligger i sån här blisterförpackning. Det heter 171801. Märket heter QTX. Och nu ska vi se om det går. Kanske. Ibland går ju. Så här. Följer med svenska adapter också till det här. Så. Här är det kabel som jag använder för att koppla till en mixer och till en aktiv högtalare. Här är väl då själva mottagaren med guldpläterad tele där utgång. Antenn. Här är volymreglage. Där är de olika indikatorerna för ljud, RF och power. Volymkontrollen som sagt. Ja, och här har vi då batteriet som följer med. 9 volts. Och sen det här är en mikrofon med mute. Så du har dels på och av där. Och sen har du mute här. Det är förbaskat bra det. Och där stoppar man in batteriet. Och här pratar man. Och den har ett bra spelsamma också. Men de ser ni i texten. De finns på www.billebro.se.